Hej och välkomna till Stockholm Furniture Fair 2015 och Design Talks, Tales of Creativity, som är temat för den här mässan. Det här seminariet ska handla om designkopiering och hur det påverkar kreativitet. Ämnet är lika som bär när kreativitet hamnar efter kopierandet. Och det har ju visat sig att fler och fler möbler kommer ut på marknaden och påminner om gamla klassiker. Så det vi ska diskutera här idag med min eminenta panel, det är hur påverkar företagen? Hur kan det finnas något gott i det här? Om det finns något ont, vad kan det vara och så vidare? Och vart går gränsen för designkopior egentligen? Vad säger lagen och vad tycker då företagen som dagligen drabbas av det? Jag heter Frida Ramstedt och är här för att jag bloggar om inredning och design. Jag har gjort så i 10 år och har en kategori på min blogg som heter Lika som bär. Men jag tänkte låta panelen presentera sig själva och berätta lite grann om hur de förhåller sig till ämnet kort. Ska jag börja? Ja. Ja, jag heter Dag Klockby, ägare av Gärsnäs möbler. Vi ställer ut här och det är ett av Sveriges äldsta möbelföretag, möbelindustri som grundades redan 1893. Och vi arbetar ju oerhört ambitiöst och seriöst med just produktutveckling och i nära samarbete med duktiga formgivare både från Sverige och utomlands. Och för oss är det här en väldigt viktig process hela tiden. Det är ju det som är själva hjärtat och hjärnan i vår verksamhet, att ständigt utveckla bra produkter. Och den här design för oss är ju inte bara ett utanpåverk, utan varför en möbel ser ut som den gör i många fall, eller nästan i alla sammanhang, så beror det ju också på att det är en specifik konstruktion. Och design är då för mig inte bara det utanpåliggande, utan det man inte ser också design. Det vill säga, om man gör en speciell teknik eller form, så är det väldigt viktigt att konstruktionen och det som man inte ser också har gjort på ett speciellt sätt, så att det blir en hållbar och bra produkt. Och i kopiefall, det finns ju många gånger, jag vänder mig mot, jag är ju väldigt stark anhängare därför av att vi ska ha ett starkt försvar för upphovsrätten och att det är en pedagogisk uppgift för media och myndigheter att föra ut det budskapet, så att vi kan skilja lite agnarna från vetet och förstå att form och design är så att säga både det synliga och det osynliga. Så, och vi är därför väldigt måna om att upphovsrätten är skyddad och att både formgivaren och företaget som gör ett stort arbete innovativt och kreativt, och det är en kostsam process att man skyddar det. Mm. Tack. Tommy, vill du presentera dig? Ja, jag heter Tommy Grape, jobbar med att driva EM-kedjan tillsammans med en trevlig skara människor. Finns ju rikstäckande över Sverige. Sen jobbar jag även sedan 19 år tillbaka och i möbelaffär uppe i Uppsala. Vi är ju kanske lite på andra sidan här, eller delvis på samma sida också, men vi jobbar mycket med inspiration för hemmen. Ibland händer det att vid några enstaka tillfällen har hänt att det har hamnat produkter som kanske har passerat gränsen för inspiration och kanske i efterhand har hamnat för nära originalet. Och då har vi ofta varit snabba med att plocka bort det, för vi har liksom inte den intentionen att vilja sälja kopior. Vi vill sälja inspiration. Och det är ju kan vara ganska hårfin gräns ibland då. Sen har vi även sett andra vinklingar på det här, att vi säljer sånt som är inspirerat av kanske sånt som många känner till från designers och så, som faktiskt gör att försäljningen av det riktiga varumärket boostas på grund av att vi har det blir ju ett sämre alternativ, ett mer prisvärt alternativ som inte riktigt har den här, som du pratar om, genomgående tanken i produkten, att det liksom, den är inte genomtänkt hela vägen. Så att de som vill ha en billig hylla som ser ut som string köper den, men många får ju upp ögonen för stringhyllan är plötsligt då. Så att det finns ju två sidor av saken då. Mm. Tack. Är Anders kvar? Ja, jag heter Anders Färdig och är grundare av Design House Stockholm, som är ett förlag för formgivare. Och vi har
existerat i 22 år. Vi har ett 70-tal formgivare som är knutna till Design House Stockholm via produkter. Och vi har lidit många gånger under 22 år av att vi har blivit väldigt ofta kopierade. Vi finns idag med distributörer runt om i världen. Vi finns i Australien, Japan, USA och vi finns också i Europa som vi, och i Sverige. Mm. Tack. Vi ska också tillägga att Agneta Färdfeldt från Vitra skulle ha varit med här idag men var tyvärr tvungen att lämna återbud. Och vi har också haft lite problem att rekrytera representanter för den, ska säga, motsatta sidan. Så jag får ta på mig rollen och ställa jobbiga frågor idag, även om jag kanske personligen inte håller med om dem. Men jag tänkte att vi kickstartar den här debatten med att diskutera och försöka utröna vart går egentligen den här gränsen som Tommy nämnde mellan inspiration och plagiat. Vad tycker du, Anders? För det första kommer det alltid vara en gråzon. Det kommer aldrig vara så att man med juridiken kan hitta en exakt linje. Det ska man ha klart för sig, tror jag. Och dessutom, den linjen varierar beroende på var man geografiskt befinner sig. Är vi i USA så har man en uppfattning och då har man en juridik. Är vi i Europa så har man en annan och en tredje kanske i Australien. Det som är intressant nu det är att den här linjen, det ställs större och större krav på att hitta den. Därför att alla varor säljs idag globalt. Och det är ju nätet. Och i och med att man har nätförsäljning så måste man ju då tänka på att är man och levererar på nätet, ja då har man ju skyldigheten gentemot alla de olika lagar som råder inom det här med kopieringsfallen och som är olika. Så att jag skulle vilja påstå så här, den linjen kommer bli vassare och vassare därför att design som konkurrensmedel håller på att gå från en liten verksamhet till en stor verksamhet, vill jag påstå. Mm. Vi två representerar då två företag där design som konkurrensmedel är det viktigaste. Mm. Och har vi inte då ett skyddsnät med en distinkt linje, då får vi problem. Mm. Men det kommer bli en självsanering därför att design är så viktigt. Hur ser du, Dag, på det här med tanke på att ni har funnits så pass länge? Du sa att ni fanns redan på 1800-talet. Ja, ja, nej, men jag håller med Anders om det här problemet med den globalisering vi lever i och att det råder olika bestämmelser och lagar bara inom Europa, så har vi ju lite olika skydd vad det gäller upphovsrätt och så vidare. Så att det är en komplicerad fråga och det är en gråzon. Det är ju väldigt svårt. Det kan vara, vad går gränsen, inspirerad av någonting eller att det blir en regelrätt kopiering av ett objekt. Så det där är väldigt mycket att bedöma från fall till fall. Va? Mm. Och återigen då det här som man inte ser, som också är en del av designen, det är ju också så att säga det viktiga i det hela, att hur kommunicerar man det? Och så jag tror att ett sätt att försöka göra sig, ja, man kan ju så att säga ta fram och utveckla produkter som på något sätt är så särskiljande att det blir svårt att inte säga att det är en kopia om man ser något som blir väldigt likt, men också tappar jag vad jag skulle säga där, men det kommer att ställas väldigt höga krav på, tror jag, att även media är med och bidrar till att så att säga kommunicera och utbilda liksom publiken, konsumenterna, vad som är original och berätta lite om den här bakgrundsprocessen lite grann. Mm. Jag skjuter in en sak innan. Ja. Det finns ju en absolut fråga hur det här löses i Sverige till exempel. Mm. Och det är först och främst tittar man på produkten och säger, har den verkshöjd som det heter då. Och det där är Svensk Forms opinionsnämnd som gör en bedömning. Och har de gjort bedömningen, ja då har den verksform. Har den då verksform, ja då tar man fram den andra produkten som man påstår är ett plagiat. Och då blir det en juridisk fråga. Men juridiken, advokaterna och domstolen lutar sig mot Svensk Forms opinionsnämnd. Vet du vem som var ordförande där för ett par år sedan? Nej. Magnus Ugglas pappa. Det var kuriosa, men han var advokat så han satt där i många år och var representant. Så det här är det sättet som man löser på i Sverige väldigt ofta. Om vi har en produkt då, när man är tveksam, så är det alltså Svensk Forms opinionsnämnd som bedömer verkshöjd och det ligger sen till grund när det då förs i domstol. Att det verkligen är en produkt som har det. Mm. Ett sätt, förlåt, det var det jag tänkte säga också, att det kan ju vara
en möjlighet idag. Vi har gjort i Kina till exempel att vi har en partner där som licenstillverkar en par produkter som då kan man kringgå det här med kopiering. Man gör ett avtal där man får en licensierad tillverkning av design som vi äger. Och att vi då så att säga får en intäkt, men att tillverkningen sker i Kina för den kinesiska marknaden. Va? Mm. Så det här med licensavtal och så, det tror jag att man ska titta lite djupare på för att kunna komma runt lite kring kopieringen helt enkelt. För många svenska företag vid vår storlek, det är inte så lätt att erövra världen och det kostar enorma pengar att marknadsföra sig väldigt mycket globalt. Även om nu den nya tekniken, digitala tekniken, gör det lättare. Men det är i alla fall, tycker jag, en intressant fråga kring det här med licenstillverkning. Men det är också så att vi så att säga, normalkonsumenter kanske inte har insikt nog att veta att vi köper en kopia. Och det kan ju också vara så att de som jobbar på företag som inköpare, jag tänker på EM, att ni kanske inte alltid har egna formgivare som gör produkterna åt er, utan att ni har inköpare som ska göra den bedömningen. Hur upplever du att det här kan vara begränsande? Om man får ställa en ledande fråga. Det är så, vi har inte så mycket egna designer i dagsläget. Vi vill gärna komma dit, men vi har ju provat några projekt genom åren med Hållknäckt bland annat och så då. Det är ju väldigt hårfingens just med inspiration och plagiat. Mycket har ju med alltså uppsåt och intent att göra. Har man ett uppsåt att vilja förstöra en designtillverkares verksamhet, då går man ju så långt man kan för att göra det. Till exempel lägger bolaget i England, styr om lite regler, får kunder skriva på lite papper och så då. Då har man ju verkligen ett uppsåt att vilja plagiera. Sen om man tittar just på det här med alltså inspireras och kopiera, eller inte kopiera men inspireras, så det är ju, design är ju en konstform precis som musik eller att måla eller så. Det är ju, i alla de grenarna så finns det ju alltid en hårfingens. Okej, vart går gränsen mellan en cover i musik och att ha liksom plankat en låt och snott kanske en hel refräng då? Och det är mycket med uppsåt då. Mm. Samtidigt som de inspirerade produkterna, covers eller möbler och så, i mångt och mycket är ju det som kanske driver även försäljningen för de originalen då. Mm. En ganska vanligt återkommande kommentar på min blogg är att ja, men jag har inte råd att köpa originalet, så jag är ändå inte, ni förlorar ändå inte en kund på mig om jag köper kopian. Och det där tror jag är ganska, det finns någon slags demokratisk syn på att design ska vara till för alla. Mm. Hur ser du på den diskussionen? Du nämnde hårfin gräns. Mm. Vet du vad? Nu får man göra så här att man använder alla de som sitter och lyssnar nu. Ja visst. På en liten grej. Därför att det finns ett, jag ska dra ett liten kort saga. Det tar ungefär 2 minuter. Mm. Hoppas ni orkar med det. Vi befinner oss på nu inne i stan på Kulturhuset. Där har man valt ut de bästa som man tycker ur Nationalmuseums samlingar, produkterna. Där finns väldigt många av Sveriges designelit så att säga representerad, och samtliga produkterna har ju naturligtvis då verkshöjd eftersom de är dessutom utvalda av Nationalmuseum och ingår i deras samlingar. Där finns det en kvinna som heter Lena Bergström. Ni känner kanske till henne. Hon är en väldigt duktig formgivare. Och hon hade en idé på att göra en ganska unik sak inom segmentet mattor. Och nu har jag en kompis som sitter här och han kommer nu komma fram med de 2 mattorna. Och nu ska vi via handuppräckning prata om det här med hårfin och plagiat. Eller? Jag tackar Olof Sjöborg för att han har varit bussig och tagit hit. Här har vi alltså Lena Bergström, matta. Och här har vi en annan matta. Och då är frågan, finns det någon likhet? Vi börjar med den frågan. Finns det någon likhet? Ja, nu börjar alla tycka det. Och det här är ju vad vi tillsammans i branschen pratar om. Lena Bergströms och den här mattan, som är alltså en av våra mest kända designprodukter. Och där den lilla saken var att kombinera ren ull och en läderkant. Är det verkshöjd? Ja, det är det. Det har vi tagit reda på. Det bedömer man att det har. Och då kommer frågan. Den här mattan, där står det Design House Stockholm, Lena Bergström.
Och den här mattan, och jag som har då varit med att ta fram själv, jag ser ju att det är en identisk. Den är köpt hos dig. Den är köpt på Europamöbler. Nu hettar det till i debatten här, mina kära vänner. Så är det, det vet du säkert om. Och det här är ju märkligt då, när Lena Bergström och vi i flera år, jag tror det är 7-8 år, har haft den här på marknaden, och den har fått då i sina olika färger, och även de har ni våra basfärger då på Europamöbler. Och det här är ett danskt företag då som av någon anledning formger samma produkt 7 år senare. De heter alltså, och nu vill jag säga så här, för det här är ju naturligtvis väldigt känsligt när det är en officiell övning vi har. Jag kan inte säga att det här är en kopia, därför att det här ska avgöras i domstol. Jag kan bara säga att det var väldigt vad de var lika. Så det är vad jag säger. Och jag bedömer att de är så lika så vi på Design House Stockholm vill ha en juridisk bedömning. Det här är viktigt, så att det jag säger här idag det är att jag bedömer att det här är kopior. Och de heter Kilroy Inbo AS, och de har gjort den här mattan. Och så får vi se vad det blir då av detta. Men en fråga oss emellan är ju, du får berätta för oss hur er utveckling gick till av den här mattan. För det första så har det inte pågått någon utveckling av mattan, utan EM idag är ju inte den största aktören på möbelmarknaden, så att vi kan inte alltid ta fram egna modeller. Även om vi gärna skulle vilja komma dit att vi kan äga processen själva. Utan vi jobbar med ett stort antal leverantörer och många gånger från deras bassortiment. Den här mattan har ju funnits 2 år på marknaden innan vi tog upp den. Och sålts av flera... Det du pratar om nu är att kopian har funnits i 2 år. Ja, kopian är. Ja. Precis. Vi tog upp den i höstas, tror jag. Den är funnits på marknaden i 2 år. Den har sålts på flera stora aktörer, alltså enskilda aktörer. Kopian har funnits på marknaden i 2 år. Kopian är. Då tyckte du att då kändes det bra? Nej. Så att det finns ju ändå en viss acceptans kring produkten. Sen tog vi upp den i vårt sortiment, och precis som jag nämnde i början där, att vi har ingen intention att plagiera några andra. Det är vi som kedja, finns ingen anledning att vi ska hålla på att plagiera. Det finns så mycket möbler och mattor och accent ut på marknaden då. Sen vi fick indikationen att det ansågs vara för nära, så var vi ganska snabba på att plocka bort den. Precis. Och det här tycker jag är viktigt, för jag är verkligen, nu råkar det här är ju komiskt att vi sitter i den här lilla gruppen tillsammans och så dyker det här upp och du är inte ens förberedd på detta. Så att det stämmer verkligen. Europamöbler, ni drog tillbaka den här, och det gör man ju naturligtvis därför man inser att här finns det ju stor risk att detta är en kopia. Precis, men det är ju som du säger, det är ju inte fastställt att en kopia. Absolut inte. För jag pratade med leverantören senast häromdagen, och det är ju fortfarande så är det ju en öppen fråga. Men absolut. Som sagt, vi valde ju att ta bort den bara av den anledningen att det ansågs ligga för nära. Vi kan väl göra så här, så ska vi inte fastna i den här caset, men jag tycker det här är vad det handlar om. Det här är en sån bra till sin spets, så att säga. Ja, och det vi har här, det är ju då... Vi representerar via ett avtal Lena Bergström som har upphovsrätten. Vi köper alltså upphovsrätten genom att betala royalty. När man producerar den här så görs den i Indien. För att den ska kunna göras i Indien så måste vi då ta hänsyn till Code of Conduct. Vilket innebär att det produceras på ett sätt som vi kan stå för som varumärke. Och där måste jag säga, ingen är perfekt, men vi lägger ner en väldigt stor kostnad i det. Sen betalar vi royalty till formgivaren. Och jag kan bara glädja dig med att du inte behöver göra det, för det har vi gjort åt dig. Jag har snällt. Ja. Så jag, nu lägger jag de här mattorna här, så lämnar vi mattan så länge, så ska jag inte störa. Det är finns väldigt intressant del i den här diskussionen. För jag har förstått, nu ska vi inte gå in på de rent juridiska begreppen, för det kan bli väldigt långrandigt. Men jag har förstått att en del i den här domen som eventuellt kommer falla kommer avgöras på om den kunniga användaren kan avgöra om det är en kopia. Skulle du kunna säga att man som kund borde känna till att det fanns en matta sedan tidigare? Och då blir det också ett väldigt stort ansvar för den som producerar att marknadsföra mattan så att den blir allmänt känd. Ja, alltså juridiken är väldigt klar här. Det är i det här fallet, om vi pratar slutkunden så är det en sak. Men sen har vi ju kunden Europamöbler.
Och det är så här att Europamöbler, det är Europamöblers skyldighet att veta om det här är en kopia eller inte. Det innebär alltså att Kilroy, som är en dansk tillverkare, har ju gått till Indien. Där har alla leden. Alla är lika ansvariga inför lagen. Så man kan inte, och det värsta är det att även en slutkonsument är ansvarig. Om man skulle köpa en, så kan man alltså bli dömd för att man har då köpt. Jag har säkert alla hört talas om att det finns golfklubbor man kan köpa för 1000 kronor som kostar 19 000 kronor. Och där är det faktiskt så att om jag köper sådana golfklubbor idag och smugglar in dem till Sverige, så kan jag bli skyldig därför att jag har köpt en kopia. Mm. Vi tar oss vidare från den här mattediskussionen. Om jag tänker, nu har vi pratat möbler och liksom brukskonst. Men om man tittar på prydnadsprodukter och lite mindre material som också ni på EM säljer. Så om man jämför med modebranschen så har det blivit kutym att formgivarna åker runt på inköpsresor och köper produkter och så delar de upp dem och försöker göra något snarligt för att kunderna efterfrågar det. Kan ni se att det finns en stark efterfrågan hos kunderna på nästan original, eller vad man ska kalla det här för? Så just den delen av accent som vi säljer, ja, där kan jag inte säga att vi har en sån där, vi stöter sällan på just den här kopiafrågan, utan vi jobbar med ett antal större grossister i Sverige då, som har bra utbud och erbjuda då. Så att jag upplever att det är mer på möbeldelen för vår del, att inspirationen kan komma för nära, än vad det blir på accentdelen då. Jag tänker främst på en bubblig vas från Svenskt Tenn som har fått väldigt många syskon ute på marknaden. Nu har inte ni någon sådan, men det finns andra företag som har det. Men om jag får då ställa en sån här jobbig fråga som mina läsare ofta ställer då, att, ja, men spelar det någon roll egentligen då? Alltså, gör det någon skillnad på sikt? Alltså, jag har inte råd att köpa kopian som jag sa, utan jag ser det som en demokratisk rättighet att ha rätt till att köpa en design som är hyfsat lika. Alltså jag jobbar även i en normal möbelaffär och jag är även involverad i en designmöbelaffär, alltså som bara säljer designvarumärken. Vi säljer ju mest av det som säger till Svensson, alltså vanliga normala människor. Och ska jag vara riktigt ärlig så det blir lätt att just den här designbranschen, alltså C-hallen, och det kan lätt bli en liten ankdam, man tror att alla känner till det, men jag kan, som den mattan till exempel, det är väldigt få av våra kunder som känner igen att det finns en snarlik, nästan identisk matta som har designats tidigare av den här kanske stora gråa massan av människor. Då. Det här tycker jag är problemet. Mm. Det du nämner nu, det är att du tycker det finns ett elitistiskt tänkande bland formgivare, att det är någon liksom en ankdam bland formgivare. Nej, jag säger att jag tror att man kanske övervärderar hur stor kännedom det finns. Ja, men det är ju fullständigt ointressant hur stor kännedomen är. Mm. Det som är viktigt är att Lena Bergström eller en formgivare som har ett yrke, gott konstfack, utbildar sig för att kunna en sak och som har då utfört ett arbete ska få betalt för det. Om sen det finns en okunskap bland oss vanliga människor, det ska inte hon drabbas av. Det är ju det här som är så viktigt, det är därför det finns en juridik runt det här. Så jag tycker det är otroligt viktigt att det här, jag tror dessutom i den världen vi lever i nu så talar det för att det kommer bli väldigt mycket mer ordning och reda, tror jag. I och med att du har nätförsäljning så kan nog många tro, ja men nu kommer det bli rena om anarkin istället. Men nätförsäljningen har ju den fördelen att den är över hela världen. Och idag på nätet så kan du antingen sälja helt anonyma produkter men väldigt billigt. Nu har det varit så under en tid så är det många som har försökt sälja varumärken där man då tar hänsyn, där man lägger in design som ett konkurrensmedel, säljer det billigare på nätet, och de har inte någon gått med vinst. Så att det är en saneringsprocess som kanske tar 3 år därför att det finns en ny distribution som sker på nätet. Jag tror alltså att om 5 år då kommer nätförsäljningen, ja, det kommer vara ungefär identiska priser med vanlig handel. Och då kommer design som konkurrensmedel eftersom varumärket är det som folk känner igen när de tittar på din blogg och när de pratar om det här. De kommer då veta vilka priser de här varumärken har och vad de står för. Och då kommer det här stärka att design är viktigt och man kommer ha en mycket starkare juridik runt det. Att juridiken inte har varit så stark, det är ju för att vi har varit dåliga
vi som jobbar med design som konkurrensmedel att hävda deras viktighet. Reklambyrån kan till och med, reklambyråvärlden har ju varit duktiga på att hävda hur viktigt reklamen är. Det är till och med så att man kan skydda sin aktivitet, sin annons för andra och skydda den så att det är så att man gör ett plagiat även inom det området. Och de har varit skickligare på att få betalt. Mm. Får jag bara nämna då att Designer Stockholms alla kopior som vi har drabbats av, vi har fått faktiskt rejäl ersättning. Mm. Vi har inte, det här är första gången som vi tvingas gå till domstol. Vi har vunnit alla andra genom att motparten har sagt okej, det här var inte så bra. Va? Och det är inga jättebelopp, men vi har alltså gjort en deal. Mm. Och en av företagen, de fick slänga 20 000 artiklar som låg i Sverige och som skulle ut på marknaden. Mm. Men också det här demokratiska begreppet, det vill säga att ja, det finns någon slags ambition att även om inte man har råd till den och den. Jag tror att demokratin ligger i att det ska finnas olika bra produkter som kan vara pris, även ur prissynpunkt sett, så att säga. Att man kan hitta en bra designad produkt som även ligger i ett lägre priskategori. Men det finns en tanken i det bakom den produkten också. Och den här likriktigheten att man måste åt vissa saker som blir lite ikoniska och sådär. Jag tror att det är viktigt att försöka förmedla det och få ut det. Demokratibegreppet ligger i att man får en diversifierad marknad. Det finns olika dyra produkter, lägre produkter, men att det finns ändå en tanke och en idé bakom varje enskild produkt. Så att man inte får den där drivkraften att man vill på något sätt köpa en kopia bara för att den liknar en altopall eller en myranstol eller vad man ska säga. Det finns ju, tycker det exemplet nämns aldrig, IKEA har ju plagierat Alvar Aalto-pallen, och den skillnaden är att Aalto-pallen är ett massivt ben som är skiktlimmat längst upp, medan IKEA-pallen är då skiktlimmat hela vägen och är en sämre kvalitet. Men jag menar, det är det jag tror att demokratin ligger i, att vi får en diversifierad och olika och bra produkter som även är billiga men som har ett original ursprung. Men om man tänker sig då att hur långt är upphovsrättsskyddet för era produkter som har då verkshöjd? Finns det något år man kan gå? Hur många år ska det finnas en rätt för er? Ja, men alltså, men skyddet är ju, om man säger skydd, man kan ju säga att en bra produkt för oss har ju en väldigt lång livslängd, om man säger en av våra äldsta produkter som Åke Axelsson har formgivit 63 är ju fortfarande still going strong. Alltså, vad är den då? Den är dryga 50. Mm. Det kan ju vara så. Va? Det är väldigt svårt att säga, men en bra möbel har ett evigt liv många gånger. Men en 20 år så där, det är en ganska rimlig tid för en produkt att leva. Den här är ju också lagen som bestämmer, så det här spelar ingen roll vad du och jag egentligen tycker. Det finns ju produkter som håller i 1000 år, så att säga. Lagen säger att det är 50 år som varit gränsen, nu håller den på att ändras på vissa saker och då får man finna sig i det. Mm. Och det innebär ju helt enkelt att man kan då plagiera. Men det finns en sak till i detta som jag tycker är så viktig. Det är, vi säljer ju då till ett företag i USA som heter Crate & Barrel. Vi säljer på Museum of Modern Art och vi säljer här på Åhléns och vi säljer och så vidare. Alla de här stora företagen idag, det tror jag stämmer för dig också på Europamöbler. Ja. Vi fyller ju i ett papper där vi borgar för att vi sköter Code of Conduct. Mm. Att vi inte använder kemikalier som är felaktiga. Och sen är det då formgivningen som vi skyddar. Det vill de veta. Det skriver vi på ett papper. Det finns inte en stor kedja idag. Och det här gäller också om vi går över till webben. När vi säljer på Tyskland där faktiskt katalogförsäljning är väldigt stor. De är rigorösa när det gäller det här. Och det i sin tur innebär ju att den där kunden du talade om som sa men jag har inte råd att köpa. Det är inte bara designen de kan vara tveksamma till. Det kan ju faktiskt vara så att kopian, ja den kan vara gjord med barnarbetare. Det finns en massa saker, va? Felaktiga kemikalier. Ingen garanti för någonting. Och det måste jag säga. Jag har en jävla tro på människan faktiskt. Jag tycker att det är så många som faktiskt börjar bry sig runt de här sakerna. Så de kommer köpa Designer Stockholms original för de vet att där ligger det förutom formgivningen det att det är också inbakat i det här. Och samtidigt så håller hela branschen då på att sanera den här frågan. Därför att om det är Europamöbler eller Åhléns så har de sina krav på oss leverantörer. Och fullföljer vi inte dem, ja då kan vi inte ställa upp. Kontenta. Det kommer bli väldigt mycket svårare att få ut kopiorna av det skälet.
Nu kommer vi in på saker som de här plagiatörerna inte kan försvara, och även IKEA är ju inte här och kan ge någon kommentar på det här med pallen. Men det de ofta säger är att man inte ska behöva betala för det dyra varumärket. Och jag tror att det är en vanlig uppfattning hos konsumenter att det inte bara är designen man betalar för, utan all marknadsföring och all, och själva varumärkesvärdet. Mm. Ja, det där är ju... Det vill jag bara säga, just det där med märkningen, det är också väldigt bra att man ytterligare utöver att man kan, idag finns ju någonting som heter möbelfakt också när det gäller möbler, att vi märker möbler, vi testar den, konstruktionen håller och klarar höga krav, och det är miljödeklarationen och det är även det sociala och etiska frågeställningar. Det du nämnde därmed, ja, det är ju ett sätt att argumentera för den billigare varan. Jag vet inte, jag har ibland haft den här, vi är så glada att vi köpte era möbler för vi vet ju att ni har så lång livslängd, så dividerar vi pris med livslängd så är vi ju väldigt konkurrenskraftiga då oftast. Så att det är en viktig aspekt att sätta priset i relation till möbelns hållbarhet liksom, och det är ju där. Sen kan det vara en likviditetsfråga mer om man säger att det är en dyr första att man ska köpa en dyr möbel, va? Men det är lika, jag upplever idag, så precis som du säger, inom livsmedelsindustrin, vi blir mer och mer medvetna. Vi vill veta vad vi köper för någonting. Och det är inte bara då en kosmetisk fråga, utan det är innehåll och hållbarhet. Och så får man väga ihop alla de här parametrarna, så är naturligtvis priset fortfarande viktigt. Men sammanvägt så kanske det blir. Ja, sen det är viktigt att se att det finns ju varumärken. Det finns ju varumärken som har designer bakom sig, formgivare bakom sig, och som är en del av varumärket. Sen finns det ju varumärken som faktiskt kanske i mångt mycket går till en lagerhylla i Kina, plockar en produkt, sätter sin label på den, säger att det är ett varumärke, det, och sen går en annan leverantör till Kina och plockar samma produkt och sätter sin label på den och säljer den för alla priset. Då har man ju problemet att kunden betalar för mycket för varumärket. För det är bara varumärket de betalar för. De betalar inte för att det finns en bakomliggande tanke i produkten. Så just för konsumentens del så är det väldigt viktigt. Det är jättesvårt för dem att skilja på varumärken och varumärken. Då. Det du beskriver nu är ju någonting annat egentligen. Ja. Det är ju varumärken. Precis. Det vi talar om, det är upphovsrätt. Mm. Det är personer som har alltså gjort en insats för att ta fram en produkt. Mm. Och det är det vi talar om. Absolut, men jag tror att många kunder som är normalkundiga inom inredning inte ser skillnaden. De tror att den här dyra designmattan är dyr för att den är gjord av er, för att ni är ett premiumvarumärke i deras ögon. Mm. Och att det kan finnas en missuppfattning där. Ja, jag tror att det finns en missuppfattning av det enkla skälet att vi är inte Gucci. Vi är Design House Stockholm. Gucci säljer en väska för 65 000 kronor och det står unga tjejer i kö för att köpa den i Tokyos fina affär. Och där har, om man nu vågar säga det här, det kan jag ju uppleva själv lite jobbigt, för jag tycker det är avarten. Där finns det ingen relation alls till upphovsmannens roll, utan där är det så att varumärket, man har väskan för att tala om för mig att jag har köpt en väska för 65 000. Och de blir ju plagierade, de också. Så det är klart att om man lägger det längst ut, också de här företagen som jobbar med en kalkyl för produktutvecklingen. Jag kan villigt erkänna att det finns en bok att läsa om där. Det heter Hanna Nova Beatrice, har skrivit den. Där vi har några cases från Designer Stockholm där vi har öppnat hela vår kalkyl. Jag bara går in och tittar där så ser ni precis. Designen ska ha den royalty. Det är alltså faktiska kostnader. Men sen kommer, jag håller jag verkligen med dig om, när det kommer till varumärken sen, så utnyttjar vissa då. Och det vet ju vi alla som har rest till Thailand eller någonstans, att den där väskan kan man köpa då för 900 kronor. Och den ser nästan likadan ut. Och Lacoste-skjortan är ju nästan lika bra, samma krokodil, men det är inte samma kvalitet på tröjan. Alltså den här delen, det är ju en annan del. Och där kan man ju då säga att de här företagen som blir kopierade där nästan kan känna, om jag vågar säga det, så är man i kalsongvärlden och blir plagierad så att man kommer ut på torget i Thailand, då är det nästan bra, för då är man ju med i toppgänget. Va? Mm. Där ligger ju då Gucci och där ligger Dior, eller vad, Gucci kalsong, ja, det gör det väl också. Förstår du vad jag menar? Ja, det där har jag, när folk pratar om den biten, vilket många gör när man kommer in på plagiering, då sjunker mina argument, vill jag påstå. För att där är det ju naturligtvis svårt att argumentera, för där är det vansinniga priser som inte står i paritet. Mm. Ja, men du nämnde det där att man kan nästan se det som en komplimang om man hamnar på en fejkmarknad. Ja, men finns det något annat positivt? Vi pratar om det här med att det krävs verkshöjd för att en produkt ska få skydd.
Känner ni att det liksom gör att ni sträcker på er och tvingar era formgivare att producera ännu lite bättre produkter kanske? Eller är det bara en stress? Nej, det tror jag inte, utan det är nog implicit. Det ligger i sakens natur när vi arbetar att vi vill söka verkshöjd. Och sen är det ju klart, det blir ju en krav, ambition som vi har i vår produktutvecklingsprocess. Självklart att vi söker hitta lösningar och så. Ibland har jag hört det här, man kan ju göra väldigt komplicerade konstruktioner för att undvika att bli plagierad eller investera i väldigt stora verktygsinvesteringar som gör att det blir svårt att komma. Men det gör inte vi, utan vi arbetar, vi kan göra en, som vi visar nu, en väldigt fin trästol som egentligen inte kräver några verktyg alls. Det kräver bara en skicklig produktion som är duktiga hantverksmässiga, med hög hantverksmässig höjd också. Så att, och det går upp, i och för sig skulle man kunna säga att det går att kopiera den. Om man har en väldigt duktig, skicklig industri och hantverkare så går det ju att göra naturligtvis. Men det är just det där att jag vet inte hur ni ser på det, men jag tycker det där med det är inte något vi går och tänker på så, utan det är mer att vi jobbar med det. Men det, för 20-30 år sedan så var det alltid frågan om, ja men vi har ju lagt ner alla verktygskostnader. Idag är det så här, nu har vi gjort den där mattan, då ska vi göra en audit. Vet du vad det kostar att göra en audit? Nej. En audit innebär att man ska alltså kontrollera den här fabriken. Och då måste man skicka dit ett neutralt företag som går igenom allt. Kolla deras sociala standard, vad de använder för skyddsrum, för färger och färgmedel och allt sånt här. Och det kostar ungefär mellan 40 och 60 000 att göra en grundaudit. Sen ska den varje år upprätthållas. Det ligger alltså en kostnad. Och det här är så roligt därför att jag måste ju säga, ge credit då för en sån här som H&M som ofta får kritik. De är kanonduktiga på det här. De jobbar stenhårt. Ändå är det de som drabbas därför att det är roligare för journalisterna att skjuta på dem än små företag som är liksom veka och som folk inte känner till. Men det läggs ner oerhörda pengar. Så verktygskostnaden idag, eftersom verkligheten är ju den att jag som är gammal potthandlare och jobbade för Kosta Boda och Rörstrand och de här företagen. Jag minns ju då när det fanns en produktion här. Den finns ju inte kvar. Då har alltså verktygskostnaderna ersatts med väldigt stora kostnader som vi tar. Och det är klart att det kommer på prislappen. Och jag tror att alla som sitter och lyssnar här är beredda att betala det extra. För de är med i processen. Och det är den processen som vi lever i för att få en bättre värld. Mm. Jag skulle vilja ställa en fråga till Tommy där. Hur är det med Code of Conduct och liknande på de produkter som ni köper in? Har ni krav på era leverantörer? Ja, vi jobbar med en ganska tydlig Code of Conduct och har gjort det i många, många år. Och det är väl nästan ett krav som möbel, alltså som seriös möbelaktör idag, att du måste ha en Code of Conduct. Vi måste ju kunna rakrygga det mot media eller mot våra kunder eller vem det än är, kunna säga att det här får inte förekomma hos oss. Det var ju mycket det här med mjölesing för några år sedan, med det här med fåren och handplockade dun och så vidare. Då. Vi vill liksom inte befatta oss med sånt. Därför har vi ganska tydlig kontroll på den leverantören vi jobbar med. Även Kilroy? Det här är kanske inte mer än det vi pratar om, Code of Conduct. Så då. Varför inte det? Som vi så nämnde sig, så det här är fortfarande en öppen fråga. Nej, men Code of Conduct? Ingen öppen fråga. Ja. Det är ingen öppen fråga. Nej, har du koll som vi jobbar med Code of Conduct. Ja, så du har kollat Kilroy? Det är mer med vad det är för förhållanden och hela den biten. Då. Och egentligen vägen tillbaka till tillverkningen. Men jag som konsument, om jag köper den mattan som ligger där, då har du en kontroll på de som har levererat den som heter Kilroy från Danmark. Att de har, precis som vi gör i Indien, kontrollerat detta. Det har du koll på. Vi har ju koll på, vi sätter ju det kravet på dem vi jobbar med. Vi kan inte hålla kravet hela vägen tillbaka. Utan vi så har du har något papper där de styrker detta? Ja, det tror jag nog säkert. Jag jobbar själv inte på sortimentsavdelningen. Men de har den instruktionen från dig? Oh ja, det finns jättetydlig instruktion för våra sortimentsarbetare. Det här tycker jag, det är så bra det du säger nu, för det är det här som gör att det finns en sanering i de här frågorna som är så viktiga. Och det gäller ju då både kopiering och det här går ju hand i hand. Så det är ju jättebra. Sen tror jag det är väldigt viktigt också att just när man pratar kopiering och inspiration så finns det ju en väldigt tydlig inbyggd paradox i hela den här diskussionen som vi har. Alla vi som sitter här är överens om att det är fel att rent av planka.
att liksom kopiera, att försöka sko sig på någon annan. Men sen är det så att bra formgivning blir ju inspirerad. Alltså den inspirerar, den driver ju utvecklingen, den inspirerar ju möbelbranschen. Dålig formgivning blir ju aldrig kopierad. Och är det bra formgivning så blir ju den inspirerad och kommer ut till mer större massa. Jag tittar som Eames Plastic Sideshare. Det är ju nästan varenda leverantör idag har ju en stol som är i den inspirationsgenren då. Och effekten av det blir ju det att det plötsligt får ju mycket mer människor upp i ögonen för IMS-stolen. Och IMS-stolen säljer betydligt mer. Så att jag tror att även ni som jobbar alltså med designerna har ju i mångt och mycket en väldigt stor nytta av att bra formgivning hos er inspirerar möbelbranschen i det stora hela. För det blir ännu mer personer som vill köpa originalen. Det finns ju två typer av personer. Antingen så vill man köpa originalet. Eller så kan man aldrig tänka sig att köpa originalet, men man vill ha stilen. Du skriver ju själv på din blogg, hitta stilen. Det är ju inte att hitta en kopia, utan det är att hitta stilen. Jag vill ha liksom den här fåtöljen som kostar 50 000, men jag har inte råd med den. Men den här är ju lite grann samma formspråk, och den passar bra för mig, och den kostar 15. Men din inledande fråga var ju just den här gränsen. Och det är den som är så viktig. Alltså, styling, ja, det, jag håller verkligen med dig. Vi lever ju högt på att många, om vi gör någonting bra, följer våran trend. I det här fallet så finns det ett svenskt företag som inte har läder och som har liksom lagt konceptet. Därför så tycker jag att det här är ju ett ganska bra exempel då, där det här bedömer vi och har vi stämt för att det är en kopia. Men sen finns den här andra svenska som är styling, och det får vi ta till oss. Där måste man, och det finns en juridik runt detta. Jag tror att vi är helt överens om att ibland är det det, och det som är väldigt roligt nu, det är ju det att i världen, om det var 1,2% av världens befolkning som brydde sig om skandinavisk design, så har den gått upp till det hiskliga 1,8%, vilket är en jätteskillnad. Skandinavisk design har aldrig varit starkare än vad den är nu. Och det finns en ny grupp, förut hette det, om det var Rörstrand eller Kosta eller vad det hette, nu heter de Heimot och Norman och Designar Stockholm, kanske. Och det är roligt. Så att det finns, och Gärsnäs framförallt. Förlåt. Vi låter de positiva orden här avrunda debatten och släpper frågan fri till publiken. Är det någon som vill passa på att ställa någon fråga? Vi har en mikrofon som snurrar runt här. Ingen modig? Känner vi oss nöjda och glada med dagens diskussion? Är det någonting som ni känner att vi vill tillägga här? Nej, jag tror det är bara viktigt att säga att det är ju en... jag tror, precis som du säger, jag tror det är väldigt viktigt att både leverantörsledet, designledet och grossistledet hjälps åt att stävja den felaktiga delen av det här, alltså den här rena plageringsbiten då. Det finns ingen som tjänar på det förutom de som vill företag ont. Sen tror jag det är väldigt viktigt att man mer kanske lägger energin på att kedjor tillsammans med kanske Design House Stockholm eller Gärsnäs driver gemensamma utvecklingsprojekt och designprojekt för att få ut eran design och eran design mer till den breda massan då. Att man mer kanske driver utvecklingen framåt så att man inte riskerar att bli som skivbranschen som sitter och diskuterar hur ska vi hantera Spotify. Utan utvecklingen kommer ju komma. Globaliseringen finns ju, det är inte mycket kan rå åt, utan vi får ju bara göra det så bra som möjligt och så ärligt som möjligt mot konsumenterna. Tack. Då tackar jag tackar för panelen för väl genomförd diskussion och debatt. Jätteintressanta synpunkter. Och jag hoppas att ni andra också tyckte att det var bra. Tack för oss. Tack.